Kör! Start 100. Krön 250. Krön 50. Luft 80. Luftet kommer här. Så då höger 4 över krön. Öppnar över krön 50. Höger 3 minus. Höger 3 minus 50. Vänster 3 plus. Till höger 3 60. Här kommer vänster 3 plus. Till höger 3. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus har du här. Till höger 480. Höger 4 minus över krön 50. Vänster 380 över krön. Öppen höger i vägskäl. Håll inner. Öppen höger rätt i vägskäl. Håll inner. Vänster 3 minus över krön. 120. Vänster 3 minus. Vänster 3 nyper något. 120. Höger 2 minus 30. Höger 2 minus. Vänster 5 minus över krön 80. Höger 2 minus. Höger 2 minus i vägskäl 40. Till höger 2 minus. Nej, nästa. Vänster 4 50. Höger 5 minus över krön 30. Luft i vänster 4 plus. Öppna. Krön 80. Vänster 4 minus. Vänster 4 minus. Krön 30. Krön till höger 2 plus. Halvlång nyper något över krön. Höger 2 plus. 120. Höger 4 plus. Öppnar över luft 60. Krön 60. Vänster 5 minus 80. Vänster 5 minus 80. Vänster 2 över krön 40. Vänster 2 har det här. Höger 4 minus över krön 40. Vänster 5 minus över 2 krön 40. Vänster 3 plus halvlång. Till höger 3 öppnar. Höger 3 öppnar. Vänster 4 över krön, nyper 3, 30. Varning, öppen vänster i vägskäl, trångt, träd i ytter, 50. Öppen vänster har det här. Träd i ytter. Vänster 3 minus. Vänster 5 minus. I höger 3 över krön. Höger 3. Vänster 2 minus. Vänster 2 minus har du här. Till höger 2 plus. 80. Osynlig höger rätt i vägskäl. 150. Höger 6 över krön. Till vänster 340. Vänster 340. Höger 4 minus, halvlång över krön 80. Krön 60. Krön till höger 2 minus, nyper 1 över krön 40. Kommer här. Höger 4 öppnar över krön 120. Höger 3 plus. Till vänster 2 minus. Vänster 2 minus. Höger 4 minus. Lång över krön 80. Höger 4 minus. Lång över krön 80. Höger 3 öppnar över krön 80. Och en bra räddning, Filip.